Och här lämnar vi Brottö. Men David, jag såg på kartan på Google Map. Det här heter Ingmarsö. Varför visar det Ingmarsö då? Ja. För positioneringen visar att vi var på... Ganska bra båtställe på den här sidan, David, där. Ja. Men det är inga hus där, nej. Vad heter det? Va? Det är vatten här. Jaha. Det här droppen är lite. Se till när du ska börna. Nu. Ja, vad fan. Vänta. Hålla i mig. Under dig, du är
båtledes. Neråt. Thank you.
Olle. Patrik har vi där. Stefan har vi där. Och skepparen David har vi där. Och snart är vi framme. Oj, oj, oj. Vilka svallvågor. Under här. Vad gör man när man får motorstopp mitt på sjön? Har man oror här? Man kan ro i den. När man har sprit. Och det är där. Och då häller du tanken. Man får offra en Captain Morgan liksom. Ja. Nej, det, man får ringa en granne. Vad heter den här viken? Den heter... Jag tror inte den heter någonting. Stryfing. Har ni någon specifik brygga här? Ja, det är en boj. Det är lättast att lasta ut. Ja, ni lägger rätt, ja. Ja, vi ska ligga där sen, men vi lastar ur. Ja, visst. De här förbåten, där kan ju gasa rätt. Inga fendrar ute nu, men... Nej, vi hoppar. Vad ska jag få där eller där? Där på sidan här. Yes, start packing. Jag lägger en telefon. Det är min. Jag lägger den här slipper på trampan. Precis. Det kan ni göra fast där runt det där på ett jävligt fiffigt sätt. Njut Tommy baby. Ja,